mörka gråa gränder där man kan tänka att gå runt och leta lite dumma saker. Jag lär en gång till. Är det Drone Productions eller? Record, alla ser olika, du bara säger något. Det är bara Ladron, mannen. Okej. Jo, vi är här med Ladron. Huvudrollen i min nya video. Det är ett fett samarbete på gång här. De förlorade, den kommer ut någon gång i mars-april. Hoppas ni diggar den. Berätta om din rollkaraktär, man. Min rollkaraktär, han är hårskygg, som det syns på mina läppar. De är torra. De är äckliga, jag har snor som har fryst fast i is och... Alla, han är helt fucked up bara. Det är det han är. Vad ska man säga mer? Är det du som har skrivit hans roll eller? Nästan. Det är en naturlig roll, jag är medfett med den. Den är inspirerad av verkliga händelser. Hej brorsan, här har vi dem. Det är min favoritdecknare, han har allt vår svärd. Jag tar fram mina långkalsonger och jag ska gå och byta om just nu till mina pundarkläder. Jag har tappat bort den sista tröjan, inte det? Nej, då har den på dig. Där är den och där är den. Där är den. Tjå grabbar. Är den ute nu eller? Gör reklam då. Ja, den är ute. Du vet ute! Den är äntligen ute. Det är dags att promota den lite på nätet nu bara. Alltså, får man kolla på dina lösenord och sånt? Ja, eller hur? Jag är inne på min YouTube-account nu. Vad händer, Hamza? Inget chill. Jag gamer här med min bror Arberg. Snart det är videochat på gång. Vi ska göra max. Alltså, vad gör du? Du ska gå hem. Det är kallt och minusgrader ute. Nej, det är inte tid. Aj, aj, aj! Wow, grannarna kommer ringa polisen på oss, jag svär! Vad sa du? Hur var du då att spela hårs? Bror, jag blev tyvärr behängd. Har du gett en riktigt, riktiga grejer eller? Alla gånger, bror. Alla gånger. Hur kändes den scenen? Alltså, jag skrattar mig. Ja, backstage vet ni. Här har vi alla som käkar. Food time. Yeah! Och här har vi allihopa under scenen med L. Och glöm inte att gå in på Spotify eller YouTube och lyssna på min nya låt. Den heter Du vet. Jag tror ni har hört den lite här och var nu, men det är bara att gå in, lyssna, ta ett erat exemplar helt enkelt. Du vet. Yay. Det är Ladron som gäller. Hur du fångar mig när du förför. Den här snubben är farlig, han vet vad han gör. Hur du kan få mig att skratta i de med stolen pigga läge.